Jag vaknade tidigt och upplevde att Herren räckte ut en hand mot mig och bad mig följa med. Denna gång var det som jag både såg jorden inifrån och uppifrån. Innanför jordytan såg jag hur skapelsen var som ett enormt maskineri. Jag förundrades över ordningen i skapelsen och hur skaparen gjort allt så perfekt. Samtidigt såg jag hur människors planer och onda verksamhet på jordytan var som svarta små skavsår på ytan. Herren fnyste och nästan skrattade åt dem när han visade mig jorden utifrån universums perspektiv. Och jag anade hans allmakt. Tror de att de kan förgöra min skapelse? Nej, det kommer de inte att lyckas med, upplevde jag att han sa. Inom mig kände jag en enorm förvissning om Guds allmakt och att han har allt under kontroll. Hans enormt noggrant designade skapelse kommer han också försvara mot det onda som tror att de kan göra vad de vill på jordskorpan och hotar med att förgöra allt. Hans makt är bortom allt detta och hans vilja kommer att ske som han har bestämt. Detta är inte första gången det onda reser sig mot skaparen, men han har den yttersta makten och kommer inte att tolerera en total förstörelse av hans skapelse förrän tiden är inne för en ny himmel och en ny jord. När jag på kvällen var på väg att somna såg jag en syn av ett lejon. Jag förstod att det var Herren som kom som ett mäktigt lejon. Han såg ut som Aslan i Narnia-filmerna, om du har sett den. Jag såg framför mig slagfältet i den sista striden i Narnia-filmen där den stora sammandrabbningen sker mellan det onda och det goda. Aslan, Jesus lejonet, stod högst upp på ett berg. Längre ner fanns en klippavsats liknande den i Disneys film Lejonkungen. Klippan där den nyfödde lille lejonkungen lyfts upp av en shaman och visas för folket för att ordineras som kommande kung. Och jag förstod att det här symboliserade de människor som vill ta över makten över jorden genom offer till andra gudar än den allsmäktige. De vill lyfta upp en annan kung än Jesus genom en form av shamanism. Aslanlejonet, Jesuslejonet, stod över denna klippa, vred och bestämd på ett värdigt sätt. Och jag upplevde hur han sa: de tror de ska ersätta mig med en annan kung. Men varje sådan ceremoni gör jag om intet. Den har ingen betydelse i det eviga perspektivet. Vilka är dessa som tror att de kan utnämna en annan kung? Mitt kungarike är ett evigt rike som inte kan rubbas. Jag regerar över himmel och jord, över universums alla dimensioner. Vilka är dessa som tror att de kan rubba mina ordningar? De vet inte vad de gör när de leker med krafterna i universum, och det kommer att stå dem dyrt. Ännu är inte synden fullmogen, men den kommer att drabba dem själva när vredeskålarna vänds. Då finns ingen återvändo för dem. Om ändå någon av dem ville vakna upp och vända om från sina onda gärningar. Det finns bara en Gud, och Herren Sebaot, Jehova, Yeshua är mitt namn. Förutom mitt rike finns inget rike som kan bestå för evigt. Deras förbund med solen och månen och stjärnorna ska inte bestå. Det är mina banor dessa löper. Framför mig såg jag planeternas omloppsbanor som på en uråldrig ritning. Hur vågar de tro att de kan ändra något mot mitt skapande levande ord? Domen faller över dem och ljuset besegrar mörkret. Mitt offer på Golgata kan inte omintetgöras och kraften i blodet aldrig ersättas med aldrig så många barn och människooffer. De ges en geografisk vinst under en tid, men evighetens cirklar är inte deras att regera. Vilka är de som tror att de kan ersätta min allmakt? Ve de som konspirerar i skymundan och samlar sina arméer. Se, jag reser upp en armé av heliga under mitt baner.
som kommer att vända tidsandan och få ondskans arméer ner på knä. De onda som tror att de är omöjliga att besegra. Kom ihåg, mina barn. Han vände sig nu mot mig med en kärleksfull brinnande blick. Och han vände sig också till dig och till alla troende. Mycket förmår en rättfärdig människas bön. När du är och lever överlåtet i min rättfärdighet och ber, kommer hela universum i rörelse. När bönen är i linje med min helige andes ledning. När orden läggs i din mun, tro dem och be dem. Ord i bön födda av mig omstörta riken. Tro förflyttar berg, geografiska och andliga. Låt dig inte luras av maktmissbruk och lögner om hur begränsad du är. När jag är verksam genom dig är ingenting omöjligt. Jag såg hur lejonet stod längst upp på lejonklippan och han röt högljutt. A mighty roar. Himlen ovanför honom ändrades plötsligt. Molnen drog ihop sig som till en mörk storm. Men längre bort vid horisonten syntes gryningsljus. Han tittade allvarligt på mig nu. Först måste denna storm och sista strid genomlevas. Därefter kommer hoppets gryning att bryta fram. Gör er redo. Håll er nära mig och varandra. Ni vet vilka ni är i andens enhet. Frukta inte. Jag är med er. Sen gjorde han som i Narnia-filmerna. Han vände sig om och var borta. Jag såg sedan lägret i Narnia-filmen där den goda armén med många varelser bodde i stridstält. De hade spjut och vapen men solen lyste på dem. De synade sina vapen och slipade dem. De var glada och förtröstansfulla. I Herrens armé finns en frid, ordning och förberedelse. En ryttare red fram mot dem med ett budskap. Han sa, gör er redo. Imorgon ska striden stå. Alla förstod vad det innebar. Men var vid gott mod.